Hej! Idag ska vi öppna en flaska Mulderborgs Sparkling Rosé. Det är inte alltid det är sådär jätteenkelt att öppna de här flaskorna. För de har en kork som sitter rejält åt. Man kan, ibland går det bra, va? Men idag gick det inte så bra. Då kan man faktiskt göra så här. Att man använder en vanlig korkskruv. Sätter ner den en bit i. Och använder sen denna för att lossa korken lite. När man väl lossat den så går det lätt. Då tar man försiktigt. Man aktar huvudet så man inte har huvudet ovanför direkt. Så öppnar man den så här. Voilà. Och här ser ni anledningen till varför det är svårt ibland att öppna det. Den har ju en kork som är större än flaskhalsen och så småningom trycks ihop. Men när den har satts i ganska nyligen, under senaste året, så blir den fortfarande så här tajt och svullen medan den sen krymper ihop. Då blir det lättare att öppna. Ja, det var dagens lilla tips. Skål!